Jag tänkte visa er en sak. Det kanske är lite krångligt alltså här. Men om ni har ett vanligt julgranspapper, ser ni det? Och så klipper ni en sån här remsa. Och då kan ni göra en magisk remsa av det här. Magisk. Ni gör så här först. Och så sen så vänder ni den ett halvt varv så här. Ni ser, ni klistrar ihop den. Ni bara vänder den ett halvt varv och så klistrar ni ihop den. Och så sen så ska vi klippa här. Och nu är det en annan matematisk grej här. Ni ser, jag har ungefär 1, 2, 3 delar. Alltså jag klipper på ungefär, och då säger man på matematik, jag klipper på en tredjedel. Vad tror ni händer när jag klipper det här? Det blir ett smalt band. Ett smalt band, var jättebra att du kom på att det blir ett smalt band. Det visste jag att det skulle bli. Ja, det blir smalare, alltså det blir bara en tredjedel så, som det andra bandet. Men vad tror ni, har klippt, då har jag klippt ett varv runt, vad tror ni händer då? Då blir det ett smalt och ett lite tjockt band, ja. Ja, lite större band, ja. Att ni är duktiga och påhittiga. Men nu ska ni få se på lite trolleri här. Ni ser, det blev inte så. Du ser att det blev, jag kom över på andra sidan. Och vad kan jag göra då? Jag kan ju fortsätta klippa. Ska vi göra det? Ja! Nej, ska vi verkligen göra det? Ja! Ja, vi klipper lite till och ser vad som händer bara. Alltså. Det är så spännande. Kanske det händer något annat om jag klipper ett varv till. Ja! Det här kan ni ju pröva själv hemma. Ja, det där kan ni inte göra. Det tänker jag ska prova. Ja, det där kan ni pröva själv hemma. Alltså. Och då ska ni få se någonting magiskt som ingen av er, kanske mamma, pappa, kanske fröknarna har inte sett det här heller. För det här magiska matematikbandet, det är bara ni på hela skolan som vet. Det är bara ni. Jag har inte talat om det. Jag vet inte om det blir två smala band. Två smala band tror han det blir. Vad tror ni det blir för någonting av det här? Då har jag klippt lite till. Va? Två smala band. Att ni är jätteduktiga. Men går de isär banden så att ett band går hit och ett går dit? Hur tror ni det blir? Ja, jag tror det. Jo, det kan ju bli. Det blir fast. Eller går det av kanske? Nej, det blir fast tillsammans. Titta, nu har jag snart klippt färdigt. Du ser, nu kommer jag snart till det jag börjar klippa. Men vad säger det? Kommer sitta. Men ni ser, det tog lång tid att klippa. Du, det är ju mitt. Jag vet, det är ju. Olga sa något. Men ska jag klippa det sista då? Ja! Men vad tror ni händer med mitt magiska band då? Olga, vad tror du? Får höra Olga. Ska vi klippa det också? Ja! Ja. Vi ska höra det. Ja, vi gör det. Kolla här. Ja, du sa det. Alltså att du är duktig. Men Olga, Olga är inte 6 år. Hon har börjat här från 4-åring. Kolla här, det blev ett magiskt band. Två stycken som sitter ihop. Jag tycker att Olga var så duktig så får hon det här bandet. Men sen så tycker jag fröknarna här. August Ferdinand Möbius hette han som fann en evighet. När han höll ett långt band i sin hand och vred om det lite, ja, så började det. Och sen limmade han ihop de båda ändarna så här. Sen blev det dags att docka fram en sax och klippa längs med bandets ena tredjedel så där. Och vad som hände sen, det får du veta strax. Men vad var det August upptäckte då? Jo, att det här långa bandet med sina sidor två bara fick en enda sida då. Genom att vrida det och limma ihop den så. När saxen varvade runt sin bana började August sakta ana. Aha! Fastän man klipper runt så här så går det inte alls isär. Nu har han bildat ett band och gör succé. Publiken blir helvild när han gör entré. När Möbiusbandet väl har brakat loss så tar musiken aldrig slut förstås. Ett evighetsband som rockar fett, att stoppa dem är inte lätt.
när du för Möbius bandet håller ihop och spelar om igen i en loop. Så här kan du fortsätta hur länge som helst. Evighetsbandet Möbius.